6204, produkten 3, multiplicerar med 3, multiplicerar med 3, multiplicerar med 3. Kan man skriva den som 3 upphöjt till 4 istället. Vilket tal är basen? Så har vi A där. Basen är den här. Hela tiden. Så har vi A upphöjt till X betyder det. Så den här är basen. Det är konstant. Så är det 3. B. Vilket tal är exponenten? Så vi ser att där är x. Där är 4. Så är det 4 som exponenten. C. Beräkna 3 upphöjt till 4. Så har vi 3 multiplicerar med 3. Multiplicerar med 3. Multiplicerar med 3. Den här blir 9. Multiplicerar med den här också 9. Då har vi 80.